AI, artificiell intelligens, finns runt omkring oss på många olika sätt. Och kanske har du redan använt dig av AI i skolan. Men hur kan AI hjälpa dig i ditt pluggande och hur använder du AI på rätt sätt? Ja, jag brukar använda det ibland när jag pluggar. Väldigt lite, men ibland. Minst typ en gång per vecka. Om min pappa vill testa en ny pluggmetod som involverar det, men annars aldrig. Om jag behöver lära mig någonting fort. Man liksom får en att så här sammanfatta grejer, kanske leta information. Bara för typ skapa så här flashcards. Jag brukar mest säga till den och jag textar mer så här mänskligt. Du behöver lite förstå hur du lär dig. För visst, en AI skulle kunna svara på instuderingsfrågorna, men det kanske inte gör att du lär dig så himla mycket. När du skriver med ett AI-system så kallas det för att prompta. Och på samma sätt som man frågar får man ju svar. Det gäller också när vi skriver med en chatbot. Det finns lite knep och tricks som man kan ha hjälp av. Ett sånt kan vara att ge AI en roll. Att be AI att vara en lärare. Sen vill du ge AI-systemet en uppgift. Be den att ställa frågor till dig men inte ge dig svaret rätt ut. Ge den så mycket information som bara möjligt. Desto snabbare du förstår hur du föredrar att lära dig, desto mer nytta kan du ha av AI. Om du tycker om att lyssna på låtar och lär dig genom musik, då kanske du kan ta hjälp av en AI-modell som kan skapa musik och göra om veckans gloser till en låt som du lyssnar på bussen. Kanske du är en sån person som vill se saker och få det liksom visualiserat. Då kan du använda en bildgenerator för att visa hur det såg ut till exempel i antikens Grekland. Så var där och styr AI och hjälp AI liksom att veta hur du vill få ut det svar som AI ger. Du måste såklart granska och se att innehållet är korrekt. Jag frågade om ett svar och så visste jag att det var fel svar som AI gav mig. Man kan aldrig vara säker på ifall den ger rätt. Ibland när jag behöver kontrollera så här mattefrågor eller någonting, då brukar det räkna fel. Det är inte helt säkert att den får det rätt, men jag är inte superkällkritisk utan jag bara tar svaret jag får. Jag brukar inte orka dubbelkolla. Nej, inte heller. Jag brukar göra det ganska ofta. Jag testar typ 3 andra källor minst innan jag ritar på AI. Det är alltid bättre att fråga en lärare ifall det är studierelaterat, tycker jag. Sen finns det lite såna här småknep som kan vara bra att ta med sig. Det är bra att ta saker i steg, att istället för att ge den gör det här och det här och det här, säg åt den att okej, vi ska först göra det här. Och sen i nästa meddelande ber den att göra det här. Och tycker du det är svårt att skriva såna här långa prompter, långa instruktioner, då kan du ju faktiskt be AI att intervjua dig. Så vad har vi då lärt oss? AI kan förhöra dig, AI kan förklara saker, bryta ner saker i steg, vara ett bollplank och ge dig inspiration. Men använd AI på ett sätt som gör att du lär dig mer. För visst, AI kan göra alla dina uppgifter, men det kommer inte göra att du lär dig särskilt mycket. Testa dig fram så att du kan förstå hur du kan lära dig bäst med AI.